Ja, det är ju så att det är inte bara Allsång på Skansen som firar jubileum i år. Nej, det finns, för 75 år sedan så föddes det en liten tjej som skulle komma att bli en av våra största kvinnliga underhållare. Och i år så firar hon 60 år som artist. Och den här kvinnan, hon har alltså släppt över 600 låtar, varav hela 50 har legat på Svensktoppen. Och vi har sett henne i Melodifestivalen 14 gånger, vilket är rekord. Och hon har dessutom sjungit visor med Fred Åkerström, Cornelis Vreeswijk. Och hon var också en av de första i Sverige att sjunga country. Och vem pratar jag om inte annat än Ann-Louise Hansson! Zoom, lilla sommarby. Zoom, zoom, zoom med min melodi. Zoom, zoom, zoom om du min vill bli. Varje dag sjunger jag då för dig. Zoom, zoom, zoom du min hjärtans kär. Zoom, zoom, zoom i vår kupa där. Zoom, zoom, zoom jag din drottning är. Och som nu sjunger du för mig. Med mage rund och fin. Och inte spelar det någon roll att jag på håll är lik en boll. Jag kallas klämmiga Katrin. De säger jag är fin. Och det kom själv att se hur bra jag är.